Ser du? Tutan fungerar. Gött. Hjullagerkontroll. Både glapp och missljud. Inga problem. Ja, det är nog första gången jag besiktar en Tanus 64. Vi har separata positionsljus framåt på den här som är vita. Det ska ju vara vitt. Och på äldre bilar är det klimat även mycket gult. Vilken grej! Nu är bubblan besiktad med ett blankt papper. Gött! Suveränt jobbat! Ja men du, jättekul. Jättetack. Tack ska ni ha. Tack. Att ni kom. Riktigt gött hörni. Tvättat och klart. Jajamän, nu far vi.